När Kasper och Rebecca väntade barn skulle, kunde de inte föreställa sig vilket dramatiskt år det skulle bli. Sonen Bobo föddes 6 veckor för tidigt med högersidigt diafragmabrock och svävade mellan liv och död i ett halvår. Men nu är vi väldigt glada att vi kan säga hej och välkomna till er alla tre. Mm. Tack. Tack så mycket. För Bobo är tack. Med oss och det är ja. Vi väldigt, väldigt glada ja. För. Mm. Det är vi också. Ja. Hörrni, ska vi börja lite grann från början? Det här började ju med när du var gravid redan. Mm. Vad hände? Ja, men jag kände inte honom röra sig i magen tiderna som man brukar. Och, så vi ringde in och de sa att jag skulle hoppa och spela musik. Och så skulle jag ringa tillbaka om det inte hjälpte. Och det gjorde jag och sen så... Fick vi åkte åka in, till sjukhus. Ja, så åkte vi in till Linköping måste vi åka och så där en bilfärd på typ 30 minuter. Men ja, alltså vi hade ju inte en tanke på att det var någonting som inte stämde. Mm. Utan det var ju mer så här, vi kollade så att allt är okej, sen åker vi hem. Kasper skulle ha möte vid 10. Det var jag mer orolig över att vi skulle hinna tillbaka till. Mm. Mm. Men Bobo föddes 6 veckor för tidigt. Ja. Mm. Ja. Vad hände då? Kände du på att någonting var fel? Nej, jag gjorde ju inte där. För när vi åker in där så kopplar man upp och allt ser ju bra ut. Mm. Men mitt vatten går där. Mm. Och då var det så här, okej, okay, han ska födas nu. Mm. Och då så fick vi åka in till Norrköping och fortfarande då, allting var ju liksom... Lugnt. Helt vanlig förlossning. Okay. Ja. Det fanns inte en tanke att någonting skulle vara, ja. Vara galet. Nej. Ja. Vi var glada över att få bli föräldrar. Ja. Men när Bobo väl sen kom, upptäckte du någonting vad jag förstår? Ja, direkt när han föddes så såg man på honom att han var helt svart egentligen. Det var något som inte stämde. Så vi fick springa in i ett rum med massa läkare som... Ja, men började egentligen försöka se till att han fick luft och få honom att börja leva igen. Men jag förstod väl ganska snabbt att det var någonting som inte alls stämde. Utan som, ja, det gick 5 minuter, det gick 10 minuter och det kom fler läkare. Och ja, jag såg ju bara honom ligga där på ett bord och insåg ju att det här går ju inte. Han klarar sig inte. Han andades inte? Nej, han andades inte. Och man, nu knallar han iväg. Ja, det är bra det. Det finns mycket att upptäcka här. Ja, precis. Nej, han andades inte. Och det var det som man egentligen försökte få igång då. Mm. Och det lyckades han med. Ska jag fånga upp honom? Eller? Jag blir orolig för om han fäller någonting där. Vi ska inte avslöja några hemligheter här, men det är ju en fejkbrasa. Ja, ja, ja. Så att han kan bränna sig i alla fall. Ja. Men det var alltså många läkare och ett litet utrymme i det här lilla rummet. Ja. Vad kände du då? Det här... kaoset som var runt omkring er. Men det var ju bara egentligen total panik. Jag satt ju och ja, men jag såg ju bara honom ligga där och insåg att det här kommer inte gå vägen. Och sen visste jag att Rebecca låg i rummet bredvid och väntade på att få komma in och hälsa på Bobo. Mm. Så sånt, det var ju bara ren och skär panik och chock också. Vi minns ju inte jättemycket från de här första stunderna. Nej. Just för att det är så kaosartat. Mm. Jag tror vi har en röntgenbild som vi kan titta på bara för att få en liten bild av hur Kasper såg ut, eller förlåt, hur Bobo såg ut på den här tiden. Vad var det som hade hänt honom egentligen? Kör du. Man upptäckte då att han hade ett diafragmabrock och det var ett ganska stort brock. Saknade väl mer än 50% av sin diafragma, så hans tarmar och lever låg i bröstkorgen och hade tryckt bort lungor och hjärtat mot vänster sida. Mm. Organen låg fel. Organen helt låg helt fel. Eller helt enkelt tvärtom, inte alls enkelt. Och det ser vi här på röntgenbilden. Mm. Då. Vad tänker man då som förälder när man hör det här? Jag kommer ihåg, för det var ganska kaos där och då. Och de sa det att ja, men han har det här och han behöver åka till Karolinska och opereras. Mm. Så det var ju bara där och då chock. Och, ja, då får vi göra det. Det var tanken. Mm.
Det var inte så vi hade planerat att det skulle bli. Nej. Ni fick ju förstås hjälp från sjukvården och många läkare. En av dem, Carmen Mesas Burgos. Vad betyder hon för er? Jättemycket. Alltså, vi älskar Carmen. Ja, men hon har funnits med från dag ett och hon gör ju det fortfarande. Hon kommer följa Bobo tills han är 15 år. Hon betyder jättemycket för oss, gör hon. Och på tal om Carmen, vi har ju med oss henne nu, tror jag, på FaceTime. Tror du hör oss, va, Carmen? Ja, från Karolin... har ni med? Från Karolinska. Hej! Hej, Carmen. Hej. De beskriver dig lite som en, som en hjälte. Vad tänker du när du hör det? Ja, men det är klart att jag blir väldigt rörd och stolt också. Det är liksom att se familjen och se Bobo sitta med er idag, det är den bästa återkopplingen på det jag gör skillnad. Att, ja. Ja, nu är Bobo och springer i Nyhetsmorgons studie här, men så var det inte första gången du träffade honom. Vad tänkte du när du träffade Bobo första gången? Ja, men Bobo var så sjuk som man kan vara när man är född med det här stilleståndet. Alltså, han var den sjukaste av alla de barn som är födda med det här tillståndet som vi kan träffa. Och så tänkte jag också på att det var bra att han var på KS på Karolinska som besitter just den högsta kompetens för att ta hand om barn som är födda med det här tillståndet som är så pass sjuka som behöver hjälp med ECMO, hjärt-lungmaskinen. Och så tänkte jag också på att det var mitt ansvar att se till att ta hand om honom och se till att planera behandlingen på bästa sätt för att ta honom vidare. Hur vanligt är det med diafragmabrott, brock som nyfödd? Det är väldigt ovanligt. Det är ett hål i mellangärdet som uppkommer redan tidigt under första livet. Och i Sverige föds cirka 25-30 barn med det här tillståndet. Men de flesta hål i mellangärdet är ju på vänster sida. Så att det är färre patienter som har hål på höger sida som i Bobos fall. Och det är kanske 5-6 barn om året i Sverige som är födda med det tillståndet som Bobo föddes med. Nu ska du fortsätta följa den här familjen som vi hörde här. Tack så mycket för att du var med oss också, Carmen Mesas Burgos, alltså från KS. Jag måste ändå liksom tillbaka lite. Hur var den här tiden för er? För att få barn, det ska ju vara så fantastiskt. Det ska ju vara den mysigaste tiden och man ska in i den där bubblan. Hur var det här för er? Ja, men det var ju jättejobbigt såklart. Som du säger, alltså vi längtar ju efter att gå ut och gå och fika och luncha och ja, men allt det där som man liksom längtar efter när man skaffar barn. Och det var ju som bortblåst bara på en sekund. Och det var väldigt svårt att acceptera det där och då. Och även lång tid efter att han faktiskt är väldigt sjuk och kommer vara där resten av sitt liv. Mm. Han fick ju genomgå, som Carmen berättade, en ECMO-behandling. Och det är för att han kunde ju inte andas själv. Och det är ju hjärtskärande bilder när man ser ett litet knyte med alla de här slangarna. Och hur hanterar man som förälder att ens barn svävar mellan liv och död hela tiden? För han kunde ju inte andas själv. Nej. Han behövde ju hjälp i så många månader. Jag tror att vi landade i någonting, att vi hamnade båda två i som ett, precis som läkarna såg Bobo lite utifrån, som ett projekt. Och det låter jättekonstigt att säga, men man fick lite ta bort att man var förälder, utan att han måste gå igenom de här sakerna för att vi ska komma härifrån tillsammans. Och det blev vi nog ganska bra på att kunna vara nyanserade i att de här operationerna måste göras. Han kanske dör, men det måste göras, annars kommer vi inte komma hem. Och det är klart att de känslorna och allt som har varit har ju varit traumatiskt för alla, både familj och vänner och alla runt omkring oss. Men det var det som gjorde att vi orkade. Att vi fick ta dag för dag och när de blev lite bättre, vecka för vecka. Och nu kan vi ta månad för månad. Du nämnde familj och vänner här. De måste ha varit viktiga förstås i det här. Ja, jätteviktiga. Alltså våra vänner var underbara och skickade presenter och kort. Vi fyllde ju år lite. Vi missade ju väldigt mycket för vi var ju på sjukhus så himla länge. Men de var verkligen underbara och vår familj kom ju nästan varje helg och bodde på hotellet med oss och vi var ute och käka och gjorde lite annat bara för att liksom komma bort ifrån sjukhusmiljön.
Det var ju mycket som hände också på grund av diafragmabrocket och ECMO-maskinen. Till exempel att rösten var på väg att försvinna. Mm. Nu hörde vi Bobo, så att ja, nu hans röst... Han. Nu, ja, precis, det är ju en stark röst. Men, så det är mycket som händer, alltså, som efterverkningar. Mm. Men hur mår han idag rent fysiskt då, skulle ni säga? Jo, men han, ja, ni har ju sett honom, han springer runt och är livlig som alla barn är. Han har jättemånga utmaningar kvar när det är kopplat till. Han kan inte äta i munnen bland annat, och han kräks väldigt mycket och har en lång väg att vandra. Men han är ju, ja, vi är världens gladaste, och han tar sig verkligen. Han utvecklas ju normalt. Sen ligger han väl kanske lite efter med vissa saker, men han utvecklas och vi är jättetacksamma över att han gör det. Och som farfar så. Nu börjar han bli en liten pojk. Ja, fint. Ja, vad ligger han efter med? Ja, men han är ju lite mindre än alla andra. Mm. Och sen som talet. Och, han är ju inte riktigt kanske som andra 1,5-åringar, alltså på samma nivå. Men det betyder inte så mycket heller, utan vi vet att han lever och han är glad. Ja, och han går sin väg. Mm. Mm. Hur mycket kommer han så att säga behöva leva med det här under sitt förhoppningsvis väldigt långa liv? Ja, men han kommer ju alltid att vara infektionskänslig eftersom att han har dåliga lungor. Så där kommer han ju ha resten av livet, vara känslig mot alla typer av infektioner egentligen. Och sen så är det väl maten, vet vi ju inte riktigt hur det blir med det. Vi vill inte pressa honom heller, utan det får ta den tiden det tar, så länge han liksom mår bra under vägen. Mm. Sen kanske han aldrig kommer springa något maratonlopp med tanke på att lungorna är så pass nedsatta, men vi... Ja. Det behöver man inte göra. Jag har inte heller sprungit maraton. Inte jag heller. Så jag tänker så. Så länge han kan springa i studion här så är vi mer än nöjda. Ja. Ja, det var stark historia. Tack som ni också berättade. Ja, verkligen. Och ni har ju berättat om det här också i era sociala medier, så vill man veta mer så kan man ju gå in där och kolla lite hela berättelsen egentligen. Mm. Ja. Från början till nu. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack själv. Var tog Bobo vägen? Ja, var tog han vägen? Han kanske kör sitt bara. Han kanske kör sitt bara på Bobo. För att bevisa. Han är med moster. Ja, tack.